Okej, vad har vi nå? Vad är detta? Till pizza? En Nej. pizza crust, ja? Åh, nej. Ja, okej. Ser ut som potetkaka. Potetkaka? Det är poteter. Ja, det är poteter. Smakar det? Ja. Nej. Kanske kommer vara god. Ska du laga pizza? Nej. Du kan inte göra pizza till detta. Okej, wraps. En som tortilla, ja? Jag lagar en wraps. Så. Uff. Lite ost här, ja? Nej. Pröva en till. Okej. Pröva en till. Lägger du den. Lägger den till. Sån. Sån, ja. Vad mer ost tränger till? Mycket ost. Smör. Okej. Aha. Och det kniv. Och så grant helt ut på kanterna. Helt ut på kanten. Ja. Det är lite vanskligt. Där. Bra. Så. Det känns att ta en stund. Okej. Ska det hjälpa eller? Nej. Får jag det köra? Du flänkar. Så. Och sån. Bra. Ja, okej. Bra. Och så täcker du socker. Kanelsocker. Ja, bra. Strör det på. Ja. Härligt. Ja. Och vad här? Nej. Lite. Och så nå kommer i osten. Okej. Bra. Okej. Flott. Och så berättar du samman. Nej. Inte samman. Berättar samman i en trekant. En trekant? I en trekant. Sån. Berättar du den där. Och så en gång till. Du rullar inte nu? Nej. Okej. Ganska stor. Åh, den var god, ja. Den var god. Den var god.